Ja, det var alltså dagens avsnitt av Mysteriet på Greveholm, årets julkalender. Ja, då så ska jag börja med att välkomna er till fredagsspecialen. Och det här är ju nära jubileumet nu. Vi har ju röstat. Och det är enhälligt att jag ska ha ett jubileum när vi har nått upp till 50 avsnitt av fredagsspecialen, så det blir nästa gång. Jag tänkte snacka lite om julkalendern i år. Jag har ju sett julkalendern, det originalet, där greven vaktar en fager prinsessa eller så, som har varit där väldigt länge, och så är det ju Staffan och de här spökgänget som är på Greveholm. Och i det första så är det ju familjen Olsson som bor där. Och i detta avsnittet så kommer ju han, pappan där, tillbaka i Olsson-familjen som spökjägare. Och ska försöka hjälpa dem, men han säger att han ska fösa ut dem. Skillnaden mellan det här... Ja, den här variationen av den här av, hur ska jag säga det? Den här versionen av Mysteriet på Greveholm, jag tycker att det är jättekul att de har gjort en fortsättning på det, och det är spännande att se nu vad som händer med hans råtta och vad greven kommer hitta på. Greven är ju detta skelettet nu som var ett skelett från skolan då. Och vad mamman i huset kommer göra då. Men jag kan tycka att om jag ska ge de här betyg, så tycker jag att originalet är en 3 tegiringar. För att det, animationer och sånt. Ni har ju sett Greveholm liksom. Där är ju dåligt skelettanimation och så. Han går ju lite konstigt. Så här är det ju 16 år senare liksom. Så vi har ju bättre teknik. Och det är ju... märks ju, för det är bättre greve kan man säga. Det är ju lite bättre animerat och så, äkta och så. Så att det här kan jag tycka att det jag har sett nu, det är ju lika många avsnitt kvar. Det är det 14 avsnittet nu, så här är det ju 24 eller något sånt där. Så att jag kan tycka att det här får 4 tegiringar. Att den här är bättre faktiskt. Så det blir spännande att se fortsättningen på det. Ja, vad händer då i helgen då? Ja, vi blir älskling kommer hämta mig sen. Och så ska vi hem till dem den här helgen och äta tacos ikväll. Och sen så ska vi till J och äta middag på söndag kväll. Och spela Wii och kanske se någon film och så. Så det blir jättetrevligt. Så kommer det väl någon till eller så. Och vi ska väl ha jättemys och se film i helgen och så. Ja, det är vad som kommer hända. Igår så missade jag ju Lucia-tåget i skolan, för jag blev illamående och mådde inte så bra. Så att tyvärr. Men det blir flera. Ja, och så har jag fått den här. Jag har fått skolkatalogen nu med alla bilder och så. Och det är ju vi, eftersom vi är tre, så klädde vi ut oss. Och jag var en farfar eller farbror, hur man nu vill säga. Jag har inte hunnit titta riktigt i den här, så jag ska väl ta lite tid och göra det. Ja, och så har vi haft provet och det var jättekul. Jag fick en fråga i alla fall som jag hoppades på, så det blev jag glad över. Så var det som en tävling, så att vi fick poäng då inom laget när man kunde svara. Själv så fick man 2 när man kunde svara. Med lite hjälp så fick man 1 poäng till laget. Så det var kul och alla kom lika. Det blev väl 10-11 poäng blev det för allihopa. Så vi var jämnbegåvade. Ja, men då sa, bara ni får det så bra och jag får det så bra, så är jag nöjd. Och den här helgen blir en snöig helg. Då så, hej då allesammans. Jag måste se om det. Där hör ni. Kan du be din dotter att backa lite?